Alla artisterna var där, men var var Malmöborna? Ja, det var gott om plats framför Malmö Opera när Eurovision Song Contest hade invigningsfest på söndagskvällen. Bonnie Tyler var där, liksom Igor Bobkovinski, jätten i den ukrainska delegationen. Men den de flesta väntade på var förstås vår egen Robin Stjernberg, som gjorde en publikfriande entré. Hej Robin Stjernberg, jag är Anna Thulin från Sydsvenskan. Tjena. Jag har hört att du har pimpat till ditt nummer, berätta. Piffa till? Ja, nu inför finalen. Ja, exakt. Jag kommer vara en vitklädd astronaut typ. Nej, men jag kommer... Som de i Montenegro? Som de i Montenegro? Nej, inte så. Nej, men vi har gjort kläderna mer öppna och... Så att man kan fokusera mer på känslan vi vill ge liksom. Och, ja, jag älskar kläderna. Jag känner mig bekväm i det. Du säger att Malmö är som din andra hemstad. Kan man bli profet i sin egen hemstad? Är inte det något negativt? Eller hur funkar det? Vad tycker du om Malmö och Skåne generellt? Jag älskar Malmö och Skåne. Jättemycket. De är Sveriges bästa fotbollslag. Och vad skulle du vilja hälsa till våra tittare som ser nu? Att jag ska inte svika Skåne, jag lovar. Jag kommer göra allt för att det ska bli så bra som möjligt, det är skitkul. Är det så att du vill nynna en bit av låten nu? Eller hur känner du? Ja, men det är klart du kan göra det. Ja. It's all because of you, because of you. I know that if the sky would fall, I'd survive it all, because of you. Wow, tack så jättemycket. Ha en fantastisk kväll. Tack.